Så, god morgon Jonas. God morgon. Du, jag tänkte, trots att det är väldigt tidigt och väldigt mörkt, att jag skulle komma och haffa dig innan du åker ut i parken. Jajamän. Jag tänkte, du är ju en av dem som sköter våra rov- och hovdjur, eller hur? Jajamän, det stämmer bra. Så vad har du med dig för gott till våra djur idag på morgonen? Idag så har jag med mig en back med lite lav till våra renar. Det är deras frukost som de får tillsammans med lite pellets som redan är på plats. Det är alltså lav. För de som inte, det är ju sån här som man vadå, hittar i skogen. Ja, precis. Det är en typ av mossart kan man säga. Eller mossa är en typ av lavart. Så det har vi med till dem. Sen har är det näringsriktigt för mig? Låter det lite... Nej, det är väldigt få djur som faktiskt kan äta lav. Det är väldigt unikt för renarna att de klarar av att smälta det och äta det. Så det är en häftig anpassning som de har gjort för att klara vintrarna för att hitta någon mat som finns tillgänglig. För det kan ju vara lite begränsat under den här tiden. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, sen har jag med mig lite färskt vatten så att alla våra djur har tillgång till dagsfärskt fint vatten. Ja. Och sen har jag med mig lite... Kan man ju tycka en sån här då när det kommer vatten ifrån himlen kanske? Ja, det är kanske ingen risk att de torkar ut idag just. Nej. Men de ska ha färsk tillgång till vatten så ja. Då har vi så rutin och alltid byter. Ja. Sen har jag med mig lite möss till våra pallaskatter och våra vildkatter. Så det är deras frukost här. De kommer få lite grann nu och sen kommer man få lite grann i eftermiddag. För de får faktiskt mat varje dag till skillnad från de stora rovdjuren. Ja, okej. Jag måste bara fråga för den som observant, ser att du har oboj på flaket? Ja, det är ett tomt paket, det är en kartong. Så där i kan jag lägga mössen för att göra det lite svårare för våra katter att få tag i sitt byte. Och sen man måste jobba lite för frukosten. Precis, och om man var lite mer uppmärksam så såg man att vi hade lite krydda här i. Mm. Och det är ju en doftberikning som vi kan ge till våra djur. Så okay. De får lukta på spännande smaker. Ja, ja, ja. Vad var det för krydda du hade med dig idag då? Bra fråga, nu måste jag tjuvkika. Mm. Det är all around krydda. Idag var det all around krydda? Ja. Jajamän. Ja, det där är ju lite spännande. Jag vet att ni även jobbar med parfym. Ja. Och det fyller ju samma funktion, det är bara att de ska få några spännande dofter att lukta på. Är det några speciella kryddor som dina djur föredrar, måste man ju fråga då? Ja, det där kan ju gå lite i omgångar, vad de är sugna på för tillfället. Men curry, paprika brukar vara bland favoriterna, bland annat. Bland annat? Ja, men vad kul. Men som sagt, du hade ingenting med... Annars kanske man kunde tänka sig att en rovdjursskötare skulle ha... Stora köttbitar och så. Ja men precis, men idag är det faktiskt fasta på alla våra stora rovdjur. För våra stora rovdjur då, de matar vi inte varje dag utan de får maten 2-3 gånger i veckan ungefär. Så att, idag är det ingen av dem som får. Så om jag hade kommit en annan dag då hade vi kunnat se lite... Ja då hade det kanske varit ett revben med eller någon större bit eller det är lite olika för att vi utfordrar heller inte våra rovdjur på fasta tider. Nej. Så det kan vara så att jag kanske skulle åka ut med det lite senare idag. Mycket av mina, om man säger morgonrutiner, det första jag gör på morgonen det är egentligen bara att kolla att alla djur mår bra. Ja. Och att det inte har hänt någonting under tiden. Och då är det väldigt bra när man ska åka runt att man har en sån här... pannlampa. Ja, för det är mörkt. Det är jättemörkt ute och det är inte jättelätt att se och hitta djuren. Men med en sån här så gör det mitt jobb lite lättare i alla fall. Perfekt. Mm. Men du, då ska du få åka ut så får vi återkomma till dig någon annan dag. Ni är så välkomna. Ja. Så. Tack så mycket. Tack.